Igår var jag ute och hälsade på hemma hos vår ambassadör Julia med hennes häst Penny. Penny är ett fullblod som tidigare blev tränad för galopp innan Julia köpte henne som ridhäst när hon var ung häst. Men deras väg har inte varit helt spikrak. Alltså Pennys karriär som ridhäst har inte varit helt spikrak. För bland annat hade hon svårt att få skorna sitta kvar på Penny. Och hovarna var väldigt understuckna. Så det var svårt att sko Penny utan att behöva droga henne varenda gång. Och dessutom så tappade hon alltid skorna och drog av sig dem hela tiden. Så för ett par år sedan så tog hon istället beslutet att ha henne barfota och ha hjälp av boots. Så hon har haft hjälp av Equine Fusion joggingskor i ett par år nu. Och det har faktiskt funkat väldigt bra. Till och med ute på lösdrift. Och vi hade inte riktigt förväntat oss att det skulle funka så himla bra under så lång tid. Men det funkat toppen. Och det är ju för att Penny är ju trots allt ett fullblod. Och hon är gärna mycket uppe i luften. Och utövar en hel del akrobatik med skorna. Och utsätter dem för ganska aggressiv användning. Här ska hon visa lite. Jag brukar säga att om bootsen funkar på Penny så lär de funka på typ alla hästar. Så hon har blivit utsatt också att få testa nya boots för att vi ska veta hur de funkar i praktiken. Så just nu har hon inte sina vanliga Equine Fusion boots på sig utan hon testar ett par andra som vi ska utvärdera lite grann. Och vill ni följa Penny på Instagram så sök på fullblodet Penny så hittar ni henne där. Hej! Hej! Får vi hämta henne med en gång? Ja. Ja. Penny går i fårens hage just nu så du får äta lite extra gräs. Ja. Hej gumman! Vi är hemma med Penny och Julia ska fixa lite med hennes bootsrutiner och jag ska kolla hur, vad de har för grejer att göra idag. Då ska vi se då Penny, vad har du på fötterna idag? Idag har vi Easy Boot på oss. Just det. Det är boots som vi håller på att utvärdera lite grann. Och nu har de suttit på i dygnet runt i 2 dygn. Du sa lite flopp flopp när hon sprang i haven när de hörde. Ja, det gör det. De blir lite blöta också. Men jag är ändå positivt överraskad. De sitter. Ja, för det gjorde inte de förra clouden vi testade. Clouden tog inte så lång tid innan de åkte av, kan man säga. Lite otur hade vi där. Ja. Mm. Så jag tänkte att nu är det dags att byta buss. De här har ju då suttit på i... Okej. Okay. Så då brukar jag byta efter 2, ibland 3 dygn. Det beror lite på vilka bot som har och vilket väder jag har varit och sådär. Ja. Jo, nu ska vi använda... Nu ska vi byta till Equine Fusion. Och de hänger här. Nu ska vi ha de här. Vilken bra torkställning du har till... Ja. Alltså det är ett element här. Ja, det är ett element. Och så har jag vikt ett vad heter det? Kompostgaller. Jag hängt upp på krokar. Gud vad smart. Och sen har jag då tagit... Upp och nervända sådana och putt in dem så att de blir väldigt tajta. För då kan man hänga bootsen på dem. Det var smart. Så det är bra. Det här har du ett par som har varit dubbade ser jag. Det är de du har haft under vintern. Du har dratt ur dubbarna på dem och hade dem under vintern. Ja, det här är ju hennes gamla boots. De här har hon haft. De här har hon haft i... Ultra. Mm. Det här är hennes ultra, ja. De har hon haft i säkert 1,5 år. Så de har ju varit dubbade då under vintern. Mm. Och sen... Så tog jag ur dubbarna och så har vi använt dem. De har ändå hållit sig väldigt bra måste jag säga. Ja, jag har haft dem både på vintern och nu hela sommaren. Bra. Det är bara synd för de passar inte henne lika bra längre. Som aktiv passar henne mycket, mycket bättre. Ja, hon har ju ändrat hovform en hel del. Precis. Men de funkar fortfarande. Det funkar fortfarande att använda dem.
Ja, för att det är ju så när hästarna har understuckna hovar så är ultra ganska bra. Sen när de börjar rätta upp sig. Ja, precis. Så, nu... Har du en skörd här nu? Nu har vi en skörd här så ska vi se vilka vi ska välja. Men vi kan börja med att ta av alla som har på sig. Så här. Hur ser det ut i karlederna? Det är lite vitt och svampigt här tycker jag. Ja, brukar de vara men så alltså det, alltså... Är det där normalt för henne? Ja, det här är snarare att det har blivit lite instängt. Mm. För det är ju fortfarande ganska varmt. Ja. Alltså det är ju upp till 15 grader på dagarna ibland. Mm. Så jag tycker ändå att det ser inte lika bra ut som Equan Fusion, tycker jag inte. Nej, men jag skillnaden? Det brukar inte se ut så, men sen kan det också vara att hon har längre päls nu. Mm. Det kan ju också vara en anledning. Men vad brukar det vara, hur brukar det vara när du brukar? Det brukar vara torrt. Okej. Okay. När hon har haft Equan Fusion. Ja, nu är det väldigt varmt. Det är väldigt varmt. Men som de sagt, går ju väldigt, alltså man tittar på den andra hoven, det är ju ganska inpackat. Ja, de går väldigt högt upp. Och så har hon ju strumpa också. Mm. Vilket jag tänkte att jag ska prova utan också för att se hur det är. Kära någon, det är klart att det blir instängt. De går väldigt högt upp de här. Ja. Men, och så ska vi då komma ihåg att det fortfarande är ganska varmt ute. Så jag gillar ju vadderingen och så. Men man känner ju att det är varmt. Ganska varmt. Och så, ja. Om man luktar på fingrarna. Om man luktar på sina fingrar så luktar det väldigt mycket. Det luktar inte sommar. Vi har haft våra knivar på. Oj! Här har hon faktiskt fått lite röda märken. Oj! Och det kan ju vara början till skav då. De där märkena har hon inte haft förut. Nej, sådana där brukar hon inte få. Är det på båda? Ja, det är lite där. Ja. Men det är mest här. Ja. Det kan ju också vara för att den här bootsen kanske har suttit lite snett eller något sånt där. Men det får man ju hålla koll på. Mm. Så att inte det fortsätter att bli så. Just det. Ja. Penny. Åh, vilket fint hö. Vad är det här för hö förresten? Det är hö som jag har liat med Lie. Just det, du liade hö i somras, ja. Jag liade hö till henne för att jag vill att hon ska få möjligheten att... Alltså det luktar ju så gott. Ja, så jag har liat och torkat för hand och tagit in med fyrhjuling. Gud vad seriöst alltså. Ambitiöst menar jag. För då kan jag kunde börja fodra henne redan innan. För vi kunde ju inte öppna en stor hörselavbal. Nej. För då blir de ju dåliga. Och jag ville att hon skulle få börja äta innan. Så då liade jag hö till henne i somras. Omtänksam matte. Ja. Sen har jag hört att du har skördat mer grejer också. Ja. Kan du inte visa ditt lilla matförråd? Hemmagjord matförråd. Man har lite andra hemmagjorda grejer. Nu ska vi se här. Här är det ju hennes mat. Och då det är ju flourish och lite mineraler och kiselgur och sådär. Och sen här har jag då torkat nässlor. Wow. Som hon får i maten. Hur har du gjort de här nässlarna? Om man får fråga. De har jag har torkat dem först, hängt dem på tork. De luktar inte så mycket. Och sen har jag ju då dragit av alla bladen från skälkarna. Och så har jag klippt skälkarna. Nej, har du tagit reda på skälkarna med? Ja, så hon får skälkar i maten. Äter hon de här? Jajamän. Jag tycker det är jättegott. Är det vitlök i? Vad är det här? Nej, det där är rispåsar för att det inte ska bli fuktigt. Jaha, smart. Nu ska vi se när hon äter skälkarna till brännässlorna. Ja. Hon bara, det går att äta. Jag äter hon alltid på honom i maten. Så då fick skälkarna. Och sen har jag köpt en, nu vet jag inte vad den är, men jag har köpt en mini-hackare. Mm-hmm. Som jag har hackat nässelbladen med. Okej. Okay. Så det blir då i pulverform, inte riktigt pulverform. Nu ska vi ha en liten
Wow! Den har alltså stålborste. Oh my god. Sen så, jag hade önskat att den här var i... Jag hade önskat att den... Ja, en sån krok. Att den såg ut så. Den här gillar ju jag, klassiken alltså. Ja, men... Ja, så jag hade velat att den satt där. Den här borde sitta på alla hovkrafter. Ja, men nu gör ni inte det. Men den där såg ju bra. Vart har du köpt den då? Ska vi göra reklam? Den är ju köpt på Falsterbo Hårshop. Gött. Jag hade hoppats på att jag skulle få vassa knivar så jag kunde fixa hennes strålar. Men knivarna var tyvärr inte så vassa. Så. Bra. Lite soul cleanse mot tåbyran. Ja. Det stinker ju ända hit alltså. Ja, det gör det. Jag har en hästägare som fixar lite med hovarna själv. Nu är det lite för långt här och där. Kan man ta några rasptag på kvällen så? Ja. Lite då och då är det bra att hålla efter hovarna. Det blir allra bäst resultat om man kan ta några millimeter i veckan. Ja, tar man lite då och då så är det svårt att ta för mycket. Precis. Så. Hon får bada i ibland. Fotbad. Fotbad i soul cleanse. Hur gör du när du ska fotbada henne? Ja, det finns många historier om hur vi har gjort det. Okej. Okay. du häller upp ett badkar och sen... Nej, inte riktigt. Men vi har ju provat alla möjliga olika... men jag tycker att det bästa är att ta en sån här. En Equation Doja? Ja. Och så hälla lite i. Ja. Man behöver inte ta mycket, eller hur? Nej, jag häller i med den här. Oj, vad ambitiöst. Vad är det här för grej? Det här är en spruta. Så jag drar upp solklän till den. Mm. Och så sätter jag på dojan. Du får nästan visa. Man får ju många bra do-it-yourself tips när man kommer hem till Julia och går runt i hennes stall en liten stund. Hon har en hemmagjord magväska till exempel. En hemmagjord magväska till exempel. Mm. Spännande. Jag måste filma din låda, Julia. Ja. Det här är organisering av strumpor och ull. Berätta. Ja, nu har hästgodiset hamnat bredvid ullen. Jag vet inte varför, men det har bara blivit så. Ja. Här är våra Pennys Dollarstore alltså, strumpor. Vi får göra lite reklam för de här är ju väldigt bra. Det är 8-pack tror jag det. Funkar och jag tror att jag har haft den här hästen har haft boots med strumpor har vi haft i 2 år kanske. Och jag tror att jag har köpt 5 såna här paket. Det är inte mycket. Så att det är som hittat. Ja. Mm. Och det är liksom ingen större fara med i pris. Och varför har du fårull här då? Fårull har jag ibland för att jag stoppar ner det. Det gjorde vi mycket förr. Så stoppade vi ner det och så la jag det så att det låg i trakten på henne. Så kom hon, fick hon lite extra stöd under strålen och elastiska putan och sådär. Bra miljö för strålen också. Med ja, det är det. Alla borde ha får hemma så att man kan ha det till hästen. Så. Asså. Ska du stå där? Ja. Kom här. Ja, kom här. Du är så liten, vet du. Ja. Du är så liten. Mm. Så. En liten strumpa. Så. Nej. Inte i höt. Och så ska vi ha en liten sko. Vi har representerat några av de här skorna. Som är rådgörande sådana. Det här är mina favoriter. Active jogging.
Varför är de dina favoriter? De är enkla att ha att göra med. Är det för att de är enkla att knäppa och så, de eller? De är enkla att knäppa, de är enkla att sätta på. Sen är det också framförallt för att det är de som sitter absolut bäst på henne just nu. Ja, hon har ju ändrat hoform som ja. Sa förut att hoformen har blivit mera typ kompakt. Eller vad säger man? Ja, den har väl blivit bättre helt enkelt. Mm. Förut var hon ännu mer understucken. Ja. Så, den sitter liksom som en späck. Mm. Jättebra. Visa nu ditt knep med strumporna. Ja, jag brukar ibland göra så här. Nu är hon svart så man ser ju knappt strumporna på filmen, men... Så jag brukar rulla ner den så här. Så. För då lägger den sig som en liten kork. Ja. Det blir mindre litet lock. Inte så mycket glipor. Nej, då är det svårare för diverse ovälkommet att ta sig in. Men nu går hon. Hallå där. Hon säger att hon är obetald skådespelerska så hon vill inte ha med henne. Vi kan ju göra så att vi sitter fast henne på båda sidor. Ja, så kan man ju göra. Kan man ju göra. Men om inte hon ska äta. Jo, men man får bara sätta hasten till en lång ner. Ja, just det. Ja, det här måste jag ju få skryta lite om. Det här tipset kommer från mig. Kan du visa vad du har fått för tips från mig? De här. Nej, men det där är bett. Men det är väl minst lite... Det här lite... är en blocker tiring. Ja, men... Det är originalet. Det är originalet. De är jättebra. De sålde jag förut i shoppen. Ja, de borde fler köpa. Visa mig hur du gör när du skulle förlänga. Så man fattar vad grejerna. Jag kan ju då välja att dra. Om jag vill att hon ska kunna ha ut längre ner. Och jag kan välja att göra det kortare. Men det är också väldigt bra för det gör att hon inte kan fastna. Ja, precis. På andra sidan här så har du en billigare budgetvariant. Ja, här har vi gjort en budgetvariant med ett bett. Ja, det funkar ju också bra. Det är bara att man inte kan fälla ner den haken. Liksom. Nej, det kan man inte. Men det funkar på samma sätt. Sen så det... skulle nog detta repet behöva vara lite tjockare för det går lite för lätt att dra. Ja, men det var do it yourself-tipset. Ja. Så har vi en väldigt riskmedveten hund. Assar Gobeck. Men han har ett fint täcke på sig. Det är också hemma gjort. Ja, det har vi också gjort hemma i slöjden. Mm. Det är från en Via Hov-påse. Jag brukar bada hennes fötter i solkräns. För det är framförallt då för strålarna. Och... Då brukar jag sätta på henne en boots, utan strumpa då naturligtvis. Och så har jag gjort en egen liten spruta. Så att jag tar denna och så sticker jag ner den. Och så drar jag upp soul cleanse med den. Och sen sätter jag den, nu tycker inte hon om det här. Nej. Men så sätter jag ner den där i. Så. Och sen så, när den då sitter där så kan jag trycka i. Smart. Vi får visa den nästa gång. Man kan också använda någon sån här grej. Så. Och hälla i pipen. Kan man hälla i den. Ja, just det. Om man vill det. Mm. Så gör jag. Ja, och den här strumpan är ju då lite trasig. Men det gör ju ingenting. Den fyller sin funktion ändå. Som, det är säkert många som tycker, men den där bootsen är ju alldeles för liten.
Men det är för att den här är inte till för att hindra henne från att trampa av sig bootsen, utan den här är till för att hindra det från att komma in. För att smuts, inte ska komma in skit i skorna helt skit enkelt. Och sten och sånt. Ja, det gör de ju sitt jobb väldigt bra. Ja, det gör de. Det är ganska tajt. Ja, det är ganska tajt. Men hon har faktiskt... Kolla om du tar in och fingret där. Ja, jo, det får man ju så. Men så är det strumpa också på undersidan. Och så är det strumpa under där. Jag har för mig att du hade strumpan över. Ja, ibland det gör jag så. Det beror lite på vad jag känner för. Ja, ibland får man twista till det. Jag kan visa mig bak då. Mm. Hur jag gör. Vänta, jag måste flytta mig. Ibland så gör jag så här. Och så sätter jag på den. Så. Så. Och sen drar jag ner strumpan. Men det är också så att många gånger så åker den in av sig själv efter ett tag ändå. Ja. Så. Det är lite olika hur vi gör. Nu ska vi ju ha lite sånt. Nu ska vi se. Den där är så himla stor, men skitsamma, vi kan ha den. Nu ska vi då sätta på fram. Och då är det en sak som jag vill berätta om de här aktiv joggingskorna. De finns ju i höger och vänster. Kan du höger och vänster? Så. Och det är ju då för att om man sätter dem så finns ju risken att de knäpper upp sig själva. Ja, att de stryker sig. Mm. Men det är den enda anledningen till att man har höger och vänster. Så att det är inte så att det inte går att sätta en högersko på en vänster hov. För att har man dessutom en sån här över. Jag måste se. Ja, så täck om nu kan man ju ta en lite större än denna. Men då täcker den spännet. Mm. Mm. Den täcker spännet. Och det är väldigt många som tror att har en bot gått sönder så går det inte att använda liksom den andra, men du kan använda dem på fel. Precis. Det går faktiskt. De är ju precis likadana i sulan och i tyget och allt. Det enda som skiljer är ju faktiskt bara spännet. Det blir lite om det sitter på höger eller vänster sida. Vi kan göra så att vi sätter på henne en sån nu. För att hon kan ta en sån. Det gör ingenting. Ja. Det gör ingenting. Det är klart experimenthästarna måste ju stå upp med lite... Nej men gud, jag ska ha strumpa också. Just det. Ja, hon är ju testhäst Penny. Hon får ju stå upp med alla möjliga saker. Hon får prova det mesta. Kom. Hallå. Nej, den. Det är fel. Och då är det ju också så här en annan anledning som gör att det kan vara bra att veta att det går att använda på fel. Det är om man tittar på denna så har ju den börjat släppa lite där. Och det är normalt när man börjar slita. Det är normalt. Och den sitter ju egentligen på den hoven. Men om jag då sätter den på den hoven så får vi helt plötsligt en mycket helare insida. Just det. Assar! Så! Ja, men skorna håller ju lite längre om man gör på det här sättet. Det är liksom, man måste liksom think outside the box. Här har vi också en person som gillar att tänka ekonomiskt. Ja. Och göra do-it-yourself-grejer. Ja, precis. Så. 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 Hon hade säkert gjort sina egna boots om hon inte var sponsrad. Så, och då är det ju nu kan man ju då se att det är klart att det finns en risk att de skulle kunna knäppa upp det spännet. Eftersom det sitter på insidan. Ja, vi ska kolla. Nu sitter spännet där. Ja. Mm. Och har du några stora galoscher att klämma på? Jajamän. Oj, de var ännu större. Eller? Nej. Så. Titta, vad bra. Nu kommer den inte att knäppa upp. Nu är det ju liksom same. Det är liksom mer samma sko nu. Mm. Så att... Och hon har gått så här i hagen flera gånger. Med fel sko. Ja. Och det går alldeles ut. Och det är samma sak med Ultra. Det går att sätta dem på fel också. Ja, för de har ju ännu mindre skillnader mellan höger och vänster. Ja, det går. Det går. Det, man behöver liksom inte låsa sig vid att det ska vara rätt. Sen är det klart att den kanske är snyggare. Men, Det ser man ju inte ens nu. Nej, jag bryr mig faktiskt inte så mycket om. Det som är praktiskt med dem är att det är reflexer på dem. Ja, det är bra. Nu lyser de lite grann. Ja. Det är den.
Så. Sista strumpan då. Sista strumpan. Och det här är så skönt. Jag hade ju, den här hästen har jag ju jobbat med så mycket. Det var ju rena träningspasset att göra det här förut. Varför då? Hon stod inte still och hon kunde inte hålla upp fötterna. Och speciellt bak var ju jobbiga. Ja, ja, ja. Oj då. Det skulle du inte sagt. Det gick liksom inte alltså, att hålla upp en hov mer än 10 sekunder. Ja, knappt. Nej. Och vi höll på att mäcka och hon fläppar runt. Och i början så ställde hon sig till och med på bakben. Oj, det var innan min tid. Ja. För när jag började jobba med henne så var hon, alltså, hon var lite otålig om man ska säga så. Alltså svårt. Ja. Men... Nej, men förr så kunde hon, så hängde hon, men det har du ju varit med om, hon hängde ju sig i. Det har jag varit med om att hon har hängt sig. Ja. Eller vad man ska kalla det. Ja. Hon hängde sig i uppbindningarna och så ställde hon sig på bakben. Ja. Men det var ju därför jag gav dig tipset om de här blocker tiring. Ja, visst. Jag var, men det här är ju en säkerhetsrisk för helvete. Det här kan inte vara det. Ja, absolut. De har varit jättebra. Jag fick ju göra, jag gjorde ju så att jag kunde inte bygga upp den helt enkelt tills jag hade de här. Nej, precis. Så! Klar! Snyggt! Men nu måste vi göra så att det blir rätt på den. Vi kan inte ha bara en strumpa som inte sticker upp. Det ser jättekonstigt. Nu har jag ju rullat ner alla andra strumpor ovanför. Jaha. Nu, det gör ont i mina ögon om inte alla. Alltså det ska vara symmetriskt. Ja, det måste det vara. Åtminstone när jag går. Sen kan hon få göra lite. Sen kan hon få göra som hon vill. Så! Ja. Här har vi mer grejer. Ja, men jag ska nu kan jag visa ett annat torktips. Som är käckt, de här krokarna. Som jag har fått tips från Linda Karlsson. Ja, ah, tips tack till Linda. Ja. Den var väldigt smart. Det är sådana man har, de har i butiker och sånt. Och så har ju jag mitt kompostgaller. Framför elementet. Så kan jag hänga typ hur många bot som helst. Skitsmart. Tack, Julia. Tjo. Vad vill du ha för täcke på dig idag, Penny? Vad vill du ha för täcke, Penny? Vi ska kolla vad det är för väder. Jag tror hon vill ha det rosa, för att hon har rosa boots på sig. Ja, men det är rosa hon haft idag, så det hänger på tork. Aha. Det kan jag också visa, det är också en sån här do-it-yourself. Oj, vad spännande. Också väldigt käckt. Om man vill kunna torka täcken. Kompostgaller kan man ju ha. Kompostgaller. Och en krok i taket. Det är bara ett vanligt kompostgaller. Och så är det bara en vanlig krok i taket. Ja. Supersmidigt. Och så när de inte används så hänger vi upp dem så man inte får dem i ut. Det är bara smart. Ja. Ja, hon är redo för täcket. Då tar vi det här för. Vi ska tända lampan så vi ser var vi går. Anna på via hov. Ja. Och vad är tipset? Att man gör en liten knut så man kan sätta den på. Det var väl smart. Och så var jag färdig med Julia och Penny för idag. Så ska jag ta mitt pick och pack och dra. Så hörs vi, ses vi. Hej då, Julia. Hej då.